Jag har ju inte gjort något annat än det här de senaste 4 åren. De här fåglarna har ju ingen ägare. Ser du där uppe? Ja. Det finns ingen med visakort som drar någonting i kassan. Oj jävlar. Då bestämde jag mig för att det måste finnas någon som tar emot dem. Tummen fungerar. Rörlig. Det är jätteviktigt för mig att de här fåglarna får en chans. När de här två är avskalade helt och fjädrarna framträtt, då kommer de kunna flyga så bra. Och att vi kan rädda dem om det går. Och avliva dem om det inte går. Det förtjänar de efter det vi har ställt till med. Senaste veckorna hade jag svårt att andas. De har kommit fram till att jag har utvecklat en allergi för fågelprotein. Mina värden är så höga att det är livshotande för mig att hålla på med fåglar.